Fenomenala japanernas hemmaplan och med de bästa kineserna i fältet. Stellan Bengtsson har lyckats med sin taktik att störa Itos spelrytm. De få svenskarna på läktarna tror inte sina ögon. Senast en europé blev singelmästare var 1953 och ingen svensk har varit i VM-final sedan Tage Flisberg mötte Ogimura i London 1954. Det här är sånt som inte ska kunna hända. En tonåring som sopar banan med de bästa i världen. Hemma i Sverige följer folk dramat via radio. Nu får ni spel igen och så Ito slår den via nätkanten och ut och det är 20-10 och det är matchboll. Det är alltså 20-10 och matchboll för Stellan Bengtsson som har fem servar. Den första av dem kommer nu och på kanten går bollen och står bort och Stellan Bengtsson har blivit världsmästare i herrsingel 1971 och vunnit det fjärde sättet emot japanen Ito med 21-10. En av gratulanterna som är snabbast framme är TV-sportens Bengt Grive. Sveriges första världsmästare i